Ibland när man ska lösa uppgifter med uppställning och kort division kan det se ut som att det kanske inte riktigt går ut. Och då ska jag visa lite hur man kan lösa det. Med två exempel. Och om vi börjar med den här, 165 delat med 6. Då börjar vi att kolla hur många gånger går 6 i 1. Och det är ju 0 gånger. Så då kan vi sätta ut en nolla här. Eftersom vi inte kunde använda ettan, för den fick ju liksom inte plats där. Då använder vi nästa steg, så att vi tittar hur många gånger går 6 i 16. 6 går ju i 16 2 gånger. Vi får plats med 2 sexor i 16. För 2 gånger 6 är ju 12. Hade vi tagit en sexa till hade vi kommit upp i 18, så det är för mycket. Så 2 gånger 6 är ju 12. Men då har vi ju 4 kvar upp till 16. Alltså resten är 4. Så från 12 till 16 har vi 4. Då sätter vi den snett då för femman. Och då blir det 45. Vill man kan man ringa in så där, så kan det bli ännu tydligare. Så i nästa steg ska vi kolla hur många gånger går 6 i 45. Och kan man sexans tabell så vet man ju att 6 gånger 7 är 42. Och det är ju så nära vi kan komma. För är det 6 gånger 8, då blir det lite för mycket. Då kommer vi upp i 48. Så 6 gånger 7 är 42. Alltså får 6 plats 7 gånger i 45. Men då blir det ju rest igen. För vi har ju tre stycken, tre från 42 upp till 45 har vi ju tre som blir rest. Så den behöver vi fortsätta då sätta upp här inför nästa tal som vi ska göra. Men då finns det ju ingen siffra här. Och då kan vi fundera så här, hur gör vi då? För att vi är ju inte klara. Jo, då kan man alltid bara fylla på så här med komma noll. För 165 och 165,0, det är ju precis samma sak. Och då kan vi göra precis som vi brukar göra. Kolla då, 6 går i 30, 5 gånger. Nu är vi inte riktigt klara, för att det här blir ju alldeles för mycket. Den här nollan behöver vi inte bry oss om längre, för den står ju i början. Men svaret skulle då bli 275. Här är det bra att tänka så här, är det här rimligt? 165 delat med 6, kan det verkligen bli 275? Det borde ju bli mindre. Det är för att vi måste ha ut ett decimaltecken där. Då stämmer det. Och decimaltecknet sätter vi ut där innan vi går vidare med nollan. Som leder till att vi får en femma här. Och då kan man sätta ut decimaltecknet under tiden eller efteråt. Vi ska ta ett exempel till. Och då tar vi det här. 32,92 delat med 8. Den här är ganska lik den förra, men här har vi också decimal direkt in i talet. Vi börjar alltså med 8 går i 3, det är 0 gånger. Eftersom vi inte kunde använda så 3 så kollar vi istället hur många gånger går 8 i 32. Och här har vi lite tur, för det går ju jämnt upp, det är ju precis 4 gånger, för 4 gånger 8 är ju 32. Sen kommer vi till de här siffrorna som kommer efter decimaltecknet. Och då är det bra redan nu sätta ut decimaltecknet här i svaret. För det som kommer efter här kommer också, efter decimaltecknet här kommer också i svaret hamna efter decimaltecknet. Sen går vi vidare. Hur många gånger går 8 i 9? Det är ju en gång. Och då har vi en i rest. För en 8 får ju plats i 9, men då har vi en över. Och den sätter vi då snett ovanför nästa. Vill man kan man ringa in så här, så blir det ännu tydligare att det är 12 i nästa steg. 8 går i 12. Det är också en gång. Vi får plats med en 8 i 12. Och då har vi ju 4 kvar upp till 12. Alltså rest blir 4. Vi sätter 4 här. Och precis som i det förra exemplet så ser vi att nu är det tomt på siffror här. Men precis som vi gjorde då så kan vi alltid lägga på nollor efter. För det förändrar inte talets värde. Och då kan vi göra som vanligt. Då har vi ju 40. 8 går i 40. Och 8 gånger 5 är ju precis 40, så det får plats 5 gånger. Och eftersom det gick jämnt ut där så är vi ju klara. Och då är svaret alltså 4,115. Den där nollan blir ju oviktig nu.